Ja, jag får ta den och spela in. Mycket intressant. Nu ska jag försöka köra ut mig. Då är det så här att vi har en gammal tradition här. Det är att Chatham House Rule applies. Och vad är det då? Jo, det är att naturligtvis man inte... De människorna som inviterar det här, de gör det under då den premissen att de inte ska bli citerade eller något annat. Och det är en regel som har funnits i över 100 år bland gentlemen i Storbritannien. Och gentlekvinnor får vi kalla det också. Och det är helt uppenbart att om det klaras av att hållas bland gentlemen så klarar vi förhoppningsvis av att hålla det här. Alexander Hellervik heter jag som sagt. Jobbar på Trafikverket. Sitter här i Göteborg. Och bland annat har jobbat med den samlade effektbedömningen för Västlänken. Ni hör mig inte. Nej. Bland annat har jag jobbat med den samlade effektbedömningen för Västlänken. Och det tänkte jag prata om idag. Men först lite om bakgrunden, sammanhanget och vad Västlänken är och varför den har... Jag har tyvärr gått ner till mitt i lager. Att ni beslutar. Och om kapaciteten. Då tar ni hit säkerhetsvakter, poliser och så tar vi tidningen och så svarar ni på dem. Kan du säga det igen som du sa? Vadå? Vad har du på att säga? Snäll. Jag gjorde bara vad juristerna sa. Varför vill du ha mitt namn sa du? För att jag, varför vill du vara här? Va? Jag vill veta vad du heter. Varför då? Så om du använder hans nu på ordet så vill vi veta om det var du som gjorde det. Det är från Trafikverket materialet, eller har du missuppfattat det? Ja, förra månaden. Ja, det är från Trafikverket så det är allmänt. Presentationen är hans. Det är fortfarande... Presentationen är hans.